Stökeometri, nästa avsnitt, gaslagen. Hur fungerar gaser och den allmänna gaslagen? En gas är ju partiklar som rör sig fritt inne i en behållare. De är alltså inte bundna till varandra. Det är mycket lite krafter mellan partiklarna, om det nu är atomer eller molekyler. Utan de rör sig fritt. De rör sig med en ganska hög hastighet. Det är faktiskt så att det är flera hundra meter per sekund vid normala förhållanden. Och de rör sig en rak linje tills de antingen stöter på väggen på behållaren eller varandra, och då studsar de mer eller mindre enkelt. Och ju hårdare de studsar, ju fortare de rör sig, ju mer blir trycket. Och vi kan till alltså säga det här, att trycket är proportionerligt på antalet partiklar som finns, med andra ord substansmängder. Ju mer partiklar vi stoppar in i en behållare, desto mer kommer de att trycka på väggarna, desto mer blir trycket. Det är också så att om vi ändrar volymen men behåller samma mängd gas, ja, då får vi ju samma effekt som att vi skulle stoppa in mer gas. Så att där är det ett inverst förhållande. Trycket gånger volymen är konstant om allting annat hålls ständigt. Ökar vi temperatur, ja, då är det ju så att då kommer partiklarna att röra sig snabbare. Och rör de sig snabbare, då kommer ju också trycket att öka, för då kommer de att göra en högre kraft i behållaren. Så att trycket är en konstant gånger temperaturen. Och då kan vi titta här, då har vi enhet för tryck, och det är pascal. Och en pascal, det är alltså ett mått på kraften på A-enhet. Och kraft, det mäter vi i newton. Och A-en är kvadratmeter. Och det här är en ganska liten enhet. I verkligheten är det så att en vanlig atmosfärstryck, det är 1,013 gånger 10^45 pascal. Man har ungefär 100 000 pascal på en vanlig atmosfärstryck. Temperatur, det mäter vi i enheten Kelvin. Och Kelvin-graderna, de är lika stora som Celsius-graderna, men de börjar vid den absoluta nollpunkten, minus 273,15 grader Celsius. Så det innebär att 0 grader Kelvin är minus 273,15 Celsius. Medan 273,15 grader Kelvin, det är 0 grader Celsius. Så att omvandlingen däremellan är ganska enkel addition och subtraktion. Men de är skillnad. Så att det finns inga negativa Kelvingrader. De är alltid positiva. Och det är lättare att räkna. Och av det här nu kan vi ställa fram det som kallas den allmänna gaslagen. Trycket gånger volymen är R som är konstant gånger N gånger T. Alltså gånger substansmängden gånger temperaturen. Och den här konstanten, stora R, den beror ju förstås på vilka enheter vi använder. Men om vi använder standardenheter som kubikmeter, pascal och så vidare, då hamnar vi på att R är 8,31 joule per mol gånger grad Kelvin. Och vad innebär det här när vi börjar titta på det? Jo, först och främst ska vi repetera det här med storheter och beteckning och enhet. Tryck, beteckningen lilla p och enheten pascal. Volym, stora v, kubikmeter. Temperatur, stora t, kelvin, stora k. Notera, inga gradbetecken, små cirklar eller något sånt, utan bara stora k. Substansmängden, den har vi som gammalt, det är lilla n och det är mol. Sen kommer vi också in på det här med molvolym. För att om vi har den här formen så ser vi att där kan vi räkna ut vilken volym har en mol av en gas. Först får vi göra om formen. Volymen är lika med r gånger lilla n gånger stora t delat på pi. Enkel där. Stoppar vi in siffror för 0 grader Celsius,
och normal en atmosfärstryck och en mol gas, då får vi fram att en volym är 0,022 kubikmeter eller 22,32 liter kubikdecimeter. Och nu är det så att verklighetens gaser stämmer inte exakt in på det här, utan det varierar lite grann. Det finns en tabell i boken där du kan se vilken volym en mol av lite olika gaser har vid de här standardförhållandena. Och det hamnar i praktiken på 22,4 kubikdecimeter per mol. Och det, för att få en känsla, det är alltså en 25 liters dunk eller en normal dagstursäck, om du tänker i de måtten. Där har ni en mol gas. Och som sagt, det här är helt oberoende av molmassan, utan det här blir det. Sen kan jag också varna er för att några gaser följer inte riktigt det här. Ofta är det vid högt tryck, för där kommer då partiklarna att slå emot varandra. Och då följer de inte lagen riktigt bra i början. Men det är någonting som går bortom den här kursen. Men det kan vara att hålla minnet. Ni kommer att stöta på det förr eller senare om ni läser sin video.